Viktig information till dig som vill att Sverige ska lämna EU. Den 9 juni är det EU-val. För att rösta i valet behöver du vara 18 år och svensk medborgare. I valet väljer vi parlamentariker till EU-parlamentet. Sverige tilldelas 21 av parlamentets 720 platser. Alternativ för Sverige behöver bara en plats för att arbeta för Svexit. Din röst kan vara avgörande för Sveriges framtid. För att rösta behöver du en giltig legitimation och röstkort. Röstkortet har skickats till din folkbokföringsadress. På ditt röstkort hittar du adress och öppettider till din vallokal. Du kan även förtidsrösta i förtidsröstningslokaler från den 22 maj. Att rösta är jätteenkelt. I vallokalen, ta alternativ för Sveriges valsedel och gå till en valskärm. Bakom valskärmen lägger du alternativ för Sveriges valsedel i valkuvertet. Gå sedan till röstmottagarna vid valurnan med kuvertet, din giltiga legitimation och ditt röstkort. Ifall det inte finns någon valsedel från Alternativ för Sverige i din vallokal, så ta en blank valsedel och skriv Alternativ för Sverige. Tack för ditt stöd. Sverige ut ur EU. EU ut ur Sverige.